flytta över halsen lite mer till vänster så att den sammanfaller med... Bra. Sen är hon lite skev i sig själv också. Så det är ju så att utan anledning. Det är bra. Kan du ha halsen lite kortare. Lite högre hals. Jättefint. Du kände hon rätt, hon reagerar där, va? Här behöver du inte ändra takten med spöet, för där är hon ju redan nu, va? Och så öppnar bäcknet och börjar trava. Ja, sitt still. Du driver med sitten, du hamnar för mycket över sittbenen. Fint. Jag har nog lite övergångar själv. Så jag är tyst och njuter. Förlorar lite takt. Ja, det är för sent. Du pucklar inte på henne när hon har gjort felet, va? Höj halsen lite grann. Korta halsen lite. Blir hon inte snabbare i takten när du gör det så bra. Kan du trava. Bra. Rätt. Ja. Då måste du istället, när du nu förbereder för övergången, va? Och du märker att varje gång du går från trav till skritt så förlorar hon takten. Då talar du ju om för hästen vad den gör för fel när den får gått ner till skritt. Du straffar ju den för att den har gått ner i skritt med spöet. Och till slut så blir hon ju stressad och går ner till skritt. Alltså, har du nu gjort ett par gånger här och du känner att den förlorar takten, lägg då spöet mot henne innan du ger signalen. För spöet är ju en visning, det ska inte vara en bestraffning. Och det ser man ju på spanska ridskolan att de går ut och täljer sådana här björkkvistar. Och det ska vara ett kännetecken deras spöet, det ska inte vara någon våld. Så då kan du känna lite grann hennes attityd när du sluter bäcknet och travar så går ner till skritt. Då ska hon automatiskt bli då lite kvickare i takten. Precis som du gör här nu när du rider skritten och kortar halsen. Så det lär vi hästen. Lite kortare hals gör att skritten blir lite kortare och den blir lite mer upprejst. Och då ska takten bli lite snabbare. Det är ju inte där du hjälper den. Så ja. Och sen kan du trava. Öppna nu bäcknet. Bra. Bra. Fritygen.